Jag tycker nog att den nya plattan blir ett tydligt kapitel 2 av Flirty with Disaster. Men det stora skillnaden kanske med de här två plattorna som någonstans hör ihop är väl att jag från början i min karriär har tagit så himla små steg i soundet för att hela tiden få med mig min publik. Det har varit så viktigt för mig att ända sedan Melodifestivalstiden få med dem på hela resan. Nu kanske jag har tagit lite större steg och en lite större risk. Men det är också utmaningen i det hela som gör att jag känner den här hungern liksom, med det nya soundet. Planerna framöver, det blir ju full koncentration på den här skivan, färdigställa den och släppa den. Och det känns bara roligare än någonsin. Jag har släppt så otroligt mycket skivor, så att därför känns den här skivan, precis som Flirty with Disaster, rolig och lätt att jobba med. Det finns mycket att berätta och det är väldigt personliga låtar och nya musikerna är med, så det är roligt. Sen ska jag satsa på mitt låtskrivande. Jag har fått erbjudande om att skriva till andra artister i USA och har redan börjat den resan, och det är en stor utmaning och den är jag jättetaggad över. Så att, det blir den stora satsningen för mig att utveckla som låtskrivare. Ja, det är en fördel att vara långt bort från familjen och skriva, många skäl. Alltså det ena skälet är väl kanske det mest praktiska, att det blir mer fokuserat och inga mattider och inga hämtningstider och inga barn som plockar på uppmärksamhet. Men framförallt så gör det ont att vara borta från sin familj. Man tycker att dörren till det inre står vidöppen och det är lättare att gräva i det personliga, så att säga. Jag har spelat in mycket musik live i studio. Det har alltid varit viktigt för mig att få den här genuiniteten och liksom riktiga nerven, det här organiska soundet. På Flirty with Disaster så fick vi ett edgigare sound med att blanda både programmering och riktiga musiker. Men nu kände jag på den här plattan att det här varit jätteroligt och viktigt för mig att få in mina live-musiker som jag faktiskt har turnerat med och inspirerat mycket av. Det är ju någonstans på livescenen som det händer, och det är kul att få med sig den känslan in i studion. Och också en helt annan sammanhållning. Vi har ju kommit varandra ännu närmare tack vare den här plattan. Så att jag är jätteglad för det.